Här kommer en till hörlur från Circle Planet. Det är från Anne Stokes kollektion. Och det finns ju cirka 5 stycken med olika motiv. Det här är den Skull Embrace Line. Nu ska vi se här. Så här ser den ut. Så är det så här. Den här har en extern ljudisolation. Så att ljudet det stannar här. Det du hör, det externa kommer inte in helt enkelt. Så du slipper allt tjat. Den här går att använda ju till telefonen, MP3-en. Du kan spela med den. Den har ett headset också med en mic. Så ja, väldigt praktisk. Du har bra gitarr. Du har bra